Nigel Mansell mot Nelson Piquet. Spännande slutstrid i Englands Grand Prix i Formel 1. Stefan Johansson bröt på nytt. Världens ledande jockey, amerikanen Steve Cawthon, i svenskt galoppderby. Strumpor och oljor, räddningen i kylslaget Vansbrosim. God kväll, allsvensk fotboll får ni också i Sportspegeln ikväll. Men först ska vi ägna oss åt händelserna på Silverstone-banan, där Stefan Lillovis Johansson för fjärde gången i rad tvingades bryta, och där de två Williams-bilarna var totalt överlägsna. Loppet formade sig till en dramatisk duell mellan engelsmannen Nigel Mansell och brasilianaren Nelson Piquet. Där är de 25 bilarna iväg för att köra 65 varv i Englands Grand Prix. Och det är Prost som är snabbast in i första svängen. Han tog båda Williams-bilarna i starten. Det gjorde han, och också Stefan gjorde en väldigt fin start och verkar hålla sig utan alla problem i första svängen. Nu har dock en av Williams-bilarna redan passerat Prost. Just det, nu är det en Williams-bil och så är Prost tvåa och så ytterligare en Williams-bil. Och alla 25 bilarna är i väg mot startplatsen på det första varvet. Och här ser vi att en Williams-bil direkt vid Rosenrameter, och att Williams-bilarna nu är etta tvåa före Prost. Det tycks vara Piquet som leder. Piquet före Mangel och Prost bakom Prost. Där har vi honom, ja. Vad kul, då är han med på första varvet. Han har inte blivit påkörd under första varvet då, som han blev i Frankrike för en vecka sedan. Där är ju tävlingen ticket mycket hastig och snett ut för Stefan. Första varvet, Piquet, Mansell, Prost, Senna, Fabi. Och aggregatet som står när det överhettas. Det här som hände i Frankrike förra tävlingen, att motorn började brinna. Det var dessutom han som körde på Stefan i första kurvan på den tävlingen. Väldigt dramatiskt ser det ut där när hela bilen brinner, och det tända Alboreto och Stefan Johansson. Och här har vi då bilden på det samtrimmade gäng som ska byta däck på den här motorn som lägger av för Stefan. Aj, aj. Aj, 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 aj. Det var den här bilden som vi hoppades slippa se idag. Han har brutit. Motorn har rasat. Förmodligen återigen ett turbokrångel, kan man tro. Det har de bilderna. Det kan vara en turbo som har gått sönder och tyvärr satt stopp för dagens tävling för hans inkommande. Jaha, då får vi bara konstatera att Stefan Johansson har brutit, och han gör det för fjärde gången i rad. Efter tre poängtävlingar i början av säsongen så bryter han nu återigen i fjärde gången. Och återigen gör han det efter en väldigt bra förarinsats. Alltså, Mansell går in först. Det kan vara en taktisk fint här. På det sättet kunna tjäna in några tiondelar och senare kunna åka om till Piquet helt enkelt. 8 och 15 hade vi på Prost tidigare där, lite långsammare. Ja, det är fortfarande ett väldigt bra däckbyte och ska det bli väldigt intressant här om Piquet kommer in direkt eller om han väljer att stanna ute. Men det här ska inte ha betytt någonting för ställningen i täten. Det var ju 26 sekunder till 36 sekunder till Senna tidigare, och Mansell hade tappat kanske 15 av dem då, men han får fortfarande vara tvåa. Piquet väljer att stanna kvar och går ytterligare ut på ett nytt varv här. Det är väldigt intressant. Här stannar Prost. Här stannar Prost på gräset bredvid Silverstone asfalt och ger upp för dagen. Han ger upp den tredje plats som han har hållit ända från starten.
Förlåt, den fjärde plats som han har här. Han låg i trea i inledningen och fyra nu när han ger upp. Det är tre varv kvar nu för de här två. Bakom dem finns Senna på en tredje plats. Han är också varvad. Det är alltså de här två bara som är ute på samma varv av detta 25 bilar nu starka. Nu ska vi se om inte och Mansell är förbi. Mansell är förbi, ja. Vi har fått en ny ledare när tre varv återstår. Mansell tog sig förbi Piqué. Piqué var tvungen att, om än väldigt motvilligt, lämna plats. Det gick inte att hålla emot när Mansell satte in stöten där. Man har en knapp helt enkelt i bilen att trycka på som ger ungefär i 20 sekunder ett extra turbotryck. Och har man väl tryckt på den, då blir det större fart. Och det som Mansell chansade på nu och tog sig förbi även om med lite besvär. Två varv kvar. Mansell leder före Piqué nu. Här får vi omkörningen igen. Piqué, Mansell tittar ut på ena sidan och går ut på högra sidan från Piqué räknat. Där är jag lite förvånad över Piqué att han går på den lätta finten som Mansell gör genom att gå åt ett håll och åka åt det andra, så att säga. Det är rena hockeyfinten och där ska Piqué vara tillräckligt rutinerad att hålla in i det läget. Nu har vi Mansell ut, sista kurvan, där har vi honom i mål. Och det blir alltså en dubbelseger, den andra i rad den här säsongen för Williams-stallet. Nigel Mansell från Isle of Man vinner en mycket bejublad hemmaseger. Och han gör det 2 sekunder före Nelson Piqué. In the beginning of the race I had a vibration. I think one of the wheel weights came off. I went on full tanks. I think Nelson did a better job setting his car up. His car was definitely quicker on heavy fuel load. But as the race progressed and I made my pit stop, my car then picked up grip and then I was a bit quicker down the straights. You must have worried about making that pit stop, because when you came out you were 25 seconds behind a man who was going extremely well. Yeah, I mean, it's really incredible. I mean, all credit to the pit crew, they got me out as quick as possible. But I would have tried to go the whole distance if I hadn't had this vibration, but we decided to pit early rather than late. And in doing so, I just managed to catch Nelson at the end. Well, you say just managed. You gave us one of the most exciting chases we've ever seen. And James Hunt said in the commentary, you were driving with crowd power as well as horsepower. Did you know what the crowd would do? I'll tell you that's true, because as soon as I knew I was catching Nelson, the crowd all around the circuit, I think for the last 15 laps, I mean, they were waving to me on all the corners, down the straights. I mean, it was willing me on. I mean, it helped tremendously. I mean, I've got to thank them for the win, because it definitely put 5 seconds in my pocket. I have to tell you, Nigel, we've never seen scenes like the ones at the end when you disappeared under a football-type crowd. I know, it's truly amazing. I mean, I couldn't believe it. Just couldn't believe it. Fabulous. Well, it takes two people, of course, to make a great race. And Nelson, you must be feeling bitterly disappointed, but proud of a great drive. Well, what I can say, he beat me and he had the better shots to stop for the tires. And I stayed there, hanging there with one set. And in the end, I didn't have no grip and he came easily behind him and overtake me. Ställningen i Formel 1 just nu är den att Senna leder en poäng före Piqué och Mansell. Prost på fjärde, Stefan Johansson håller sin femte plats med de 13 poäng som han har erövrat. Tennis, det blev en helsvensk final i Bostons Grand Prix-turnering. Mats Wilander besegrade i ena semifinalen Martin Raite från Argentina. Wilander förlorade första set med 0-6, vann sen andra med 7-5 och det tredje med 6-0. I den andra semifinalen mötte Kent Andersson Andreas Gomes från Ecuador. Dominerade stora delar första set och hade 5-2 innan Kent Karlsson kvicknade till. Look at that. Här bryter Kent Gomes serve för första gången i matchen. Fortsätter spela bra och vinner set nummer ett med 7-5. Kent började andra set bäst och ledde med 2-0 när Gomes tände till. Vinner den här poängen och andra set med 6-4. Tredje avgörande set blev dramatiskt och Kent fick jobba oerhört. Ah!
Gomez vinner den poängen. Spelarna håller sina servar. Vi ska se när Karlsson har sin tur. 15-30. Kent trycker in en forehand utom räckhåll för Gomez, som dock vinner sitt nästa servegame. Och det står 5-5 när jag får vara med om en underbar boll. Carltons boll in, men Gomez boll ut. Gameboll till 6-5 för Kent. Och det är inga problem. Därmed Gomez tur att serva. Nu för att nå tiebreak, ställningen 30-40. Kent Karlsson har matchboll. Gomez slår ut. Kent Karlsson vinner med 7-5, 4-6, 7-5. Och nu lär han ta en plats i Davis Cup. Just nu pågår finalen i Boston mellan Kent Karlsson, som han naturligtvis heter, och Mats Wilander. Och Wilander vann första set med 7-6 efter att det blivit 7-5 i tiebreak. Och vi hoppas få in fler rapporter från den matchen under sändningen. Hur som helst kan vi vara säkra på svensk seger i den turneringen. Det blev det inte i Ladies Cup i Båstad. Katarina Lindqvist förlorade finalen där mot italienskan Sandra Cecchini, som vann i två raka set 6-4, 6-4. Fotboll. Ikväll inleder Örgryte och Öster på Ullevi den andra halvan av årets allsvenska. För knappt tre veckor sedan möttes lagen i Växjö. Då vann Öster med 1-0. Det var alltså Örgryte som hade revansch att fordra i kvällens match. Sven Anderssons Örgryte var länge obesegrat i den allsvenska fotbollen. 8 matcher utan förlust, men på de 3 senaste matcherna har det blivit 2 förluster förutom Öster, också mot Malmö FF. Ikväll på Ullevi, Öster i helvitt. Östers nummer 6, Niklas Persson, vinner den här nickduellen. Han sticker i djupled. Hans Eklund nummer 11 ser det. En väl avvägd passning till Niklas Persson. Matchen i Växjö den 24 juni med Eklund som målskytt var ganska händelsefattig, men returmatchen ikväll på Ullevi blev rena raka motsatsen. Framförallt visade båda lagen en påtaglig skottvillighet. Här dokumenterad av Tony Westring i Öster. Redan den första halvleken innehöll fler målchanser än hela matchen i Växjö. Öster igen i anfall. Men Örgryte bryter och slår snabbt om till anfall. Hans Brytz till Kjell Olofsson som vänder och rycker. Olofsson tittar upp, ser Peter Karlsson som inte når men ändå får bollen. Och sen går allting ruskigt snabbt. Peter Karlsson gör sitt femte allsvenska mål för sin nya klubb Örgryte. Örgryte leder 1-0 efter 21 minuters spel. I det här läget av matchen, i mitten av första halvlek, är det annars Öster som skapar flest möjligheter. Ofta med 19-årige Ulrik Jansson som framspelar på mittfältet. Här kommer han, nummer 10 Ulrik Jansson. Man hittar snabbe Ronny Persson. Sven Andersson visar än en gång den kvalitet som någon gång kanske gör honom till Thomas Ravellis efterträdare i landslaget. Andreas Ravelli är en nyckelspelare vid Östers hörnor. Och här vinner Andreas vid bortre stolpen en duell med 2 Örgryte-spelare. Med sin spänst är Andreas oerhört farlig vid fasta situationer, om Andreas får tid och utrymme för att ta sats. Öster spelar fortsättningsvis utmärkt, ibland med inslag av sitt gamla adelsmärke, ett snabbt och direkt passningsspel. Snyggt och vackert. Och gång på gång tvingas Örgryte till hörna. Hörna från vänster igen, och i straffområdet finns Andreas Ravelli någonstans vid den bortre stolpen. Andreas vinner duellen igen och gör sitt första allsvenska mål för säsongen. Öster kvittering till 1-1, 5 minuter före halvtid. Från Andreas till Thomas Ravelli, från första till andra halvlek. Efter 4 minuters spel försöker mittbacken Jari Europeus hitta den snabbe Ronny Persson. Hasse Benson når inte bollen. Och Öster tar ledningen genom Ronny Persson, som ikväll i skadade Peter Truvessons frånvaro fick lämna sin mittfältsplats och spela forward tillsammans med Hans Eklund. Ronny Persson ersattes i sin tur på mittfältet av Per Lindblad. 5 minuter senare är det Lindblads tur att spela fram Ronny Persson. Den här gången fäller Benson Persson och Öster på straffspark. En annan Persson ska skjuta den här straffen. Niklas Persson, en vanligtvis mycket pålitlig straffskytt. Men
räcker den här gången. De andra straffen Öster missar i år i Allsvenskan. Det händer också i hemmamatchen mot Brage. Samtidigt ändrar matchen karaktär. Nu är det Örgryte som skapar hörnor. Hörnor som ofta leder till målchanser. Inte alltid direkt, men väl många gånger i den andra anfallsvågen. Hans Prytz hittar försvarskollegan Niklas Sjöstedt. Örgrytes anfallsspel blir bättre och bättre. Hörnorna blir fler och fler. Och ofta så blir det lite oroligt framför Thomas Ravelli. Här är Sjöstedt inblandad igen. Där. Liksom för övrigt också Hans Prytz. Örgryte har hela 8 hörnor i den andra halvleken. Under de 10 minuter kvar uppstår den bästa målchansen till en Örgryte-kvittering. Men kommer här när Thomas Ravelli missar en utboxning. Peter Karlsson, men också Jari Europeus som räddar Öster och kanske framförallt Thomas Ravelli. Örgryte-dominansen i slutet av den första, andra halvleken ska säga, fortsätter. Här med Anders Limpar i huvudrollen. Det är nära att Limpar kommer igen. Örgrytes anfallsspel ikväll var enligt tränaren Bob Houghton det bästa laget har presterat i år i Allsvenskan. Och märkligt nog så har Örgryte bara vunnit en av 7 matcher i år på Ullevi. Den vikarierande anfallsspelaren Ronny Persson var den som mest ställde till problem för Örgryte. Här har han bollen. Och här spelar han fram Hans Eklund, 18-åringen. Vars 6:e allsvenska mål här förhindras av Göran Ramstedt. Öster vinner ändå. Han har nu 6 segrar på 10 matcher. Örgryte Öster ikväll 1-2 på Ullevi inför 3500 skådare. En tyvärr mycket haltande allsvensk tabell ser just nu ut så här med Malmö, Göteborg och Norrköping i topp på 15 poäng för Öster 14. De över slutspelsstrecket. Så har vi resultaten från Division 1 norra idag. Brommapojkarna Mora 3-0, Djurgården forward 6-0. Stefan Ren gjorde 3 av Djurgårdsmålen. Gävle Skellefteå 0-0. Karlstad IFK Västerås 4-1. Luleå Eskilstuna 0-3. Örebro Vasalund 1-1. Och igår Västerås Degerfors 3-0. Eskilstuna upp till ledningen 1 poäng före Djurgården och Örebro. Rätt stryktipsrad kommer här. 2-1-1. Kryss 1-2. 1 kryss kryss. Kryss 1 kryss 1. Prognosen säger att 13 rätt ger 155 000. Ett rallytelegram. Kenneth Eriksson ligger fortfarande på andra plats efter dagens etapp av VM-rallyt på Nya Zeeland. Österrikaren Franz Wittmann leder. Golf. Lotta Neumann slutade på 4:e plats vid European Open i Ferndown i England. Hela 14 slag under par, men ändå 6 slag efter brittiskan Dale Reed som vann. Nästa uppgift för Lotta Neumann blir US Open i slutet av juli. Galoppsport. Den amerikanske stjärnjockeyn Steve Cawthon har tagit över efter legendariske Lester Piggott som det stora jockeynamnet i England. Cawthon toppar överlägset den engelska jockeyligan och för en dryg månad sedan vann han det engelska derbyt. Idag när han gästade Jägersro hade han möjligheten att vinna också det svenska galoppderbyt. Det 70:e svenska derbyt med ställningen 35-33 till den danska fullblodsuppfödningens fördel. En pinne för Norge var inför en nästan 10 000 hövdad festklädd publik en av de öppnaste uppgörelserna på många år. Den stora publiken hade dock sina klara favoriter. En av dem var utan tvekan den amerikanske stjärnjockeyn Steve Cawthon, som kontrakteras att rida det svenska hoppet Linardo. I know that the track, you know, is a bit tiring, so I'll be keeping that in consideration and you know, obviously when the gates open you have to ride the races that comes up, you know, some of the best laid plans go awry after the stalls open. Looks a nice horse. Watch the races where that he's run in and you know, he looked like he was always running on at the end, so he seems to be a good staying horse, and I'll just ride him as I find him, really. Spelfavorit var Rosenobler, halvsystern till årets häst i fjol, Gyllen. Vi har ju märkt idag att de står hem ganska bra, så de kan ligga rätt långt upp och ändå orka hem i mål. Så att vi ska nog inte vara för långt bak, men hon ska ändå komma på speed.
800 000 kronor, den hittills största prissumman i en svensk galopplöpning, stod på spel i svensk derby. Och 15 hästar kom till start, ingen strykning. Banan var alltså tung efter ett ganska frenetiskt regnande de sista dagarna. Och när ett par hundra meter har gått så är Steve Cawthon med Linardo redan uppe i ledningen. Han leder före den danska hästen Legolas. Och vi ska strax höra vad Steve Cawthon resonerar om innan löpningen. Han hade tre alternativ att välja på när det gällde att välja taktik i löpningen. You know, I'll just have to see how the race goes. If there's a good pace in the race, I'll probably lay, you know, behind the leaders. If, you know, if it's a real fast pace, I won't be worried about being a bit further back. But if it's no pace, I'll be right up there. Och när det är bara knappa varvet kvar så har alltså Steve Cawthon valt taktiken, eftersom tempot var något svagt från början, att redan pressa i ledningen. Han uppvaktas närmast utav Legolas, en danskfödd häst med Walter Buick i sadeln, och Cardinal Rowe. Och sen kommer också det svenska hoppet Rosenobler, som ligger utvändigt på en fjärde plats. Linardo håller fortfarande i ledningen för Cardinal Rowe, och sen är det Legolas, och sen kommer också den danska hästen Mads Boomstärk upp, och vi ska strax också se en väldigt fin rush bakifrån av svenskfödde Sailor Boy. Men Steve Cawthon, som rider en snygg löpning i spårsnåla små spår, håller fortfarande ledningen med Linardo, och anfalls nu i första hand utav Legolas, Cardinal Rowe, och så kommer bakifrån både Rosenodler, Rapido från Sverige också på uppmarsch. Men Steve Cawthon har funnit en ny växel i den store Linardo, som håller undan bakifrån från i första hand Sailor Boy, som kommer kraftigt utvändigt, Legolas som kommer tillbaka nu och gör en väldigt skarp rush mot slutet med Walter Buick. Men Cawthon kommer att vinna med Linardo för Legolas, Sailor Boy och Cardinal Rowe. Linardo är en brun hingst efter den tyskfödda Lido, som också ägs av ägaren Margit Pram, som också är uppfödare. Bengt Bengtsson på Jägersro är tränare. Bara två av tre anmälda svenska hästar kom till start i den stora internationella tävlingen Elite-rennen i Gelsenkirchen, efter att favoriten Mac the Knife hade strukits. Nu blev det Superplay och Big Spender som fick försvara de svenska färgerna. Starten har just gått, och närmast kameran går Bert Johansson med Big Spender nummer två upp i ledningen. Loppet mäter 2100 meter och Bert Johansson i spets. Här ser vi honom i närbild. Bert håller sin ledning fram till upploppet. Och tittar nu på hemmahästen Monte de Maine, som kommer i tredje spår. Nummer tre, Monte de Maine, går förbi Big Spender just före mål och vinner 245 000 kronor. Svenska Superplay är oplacerad. Här hemma vann favorittippade VM-hästen Kallit för sjätte gången i år i V65s gulddivision. Den delade omgången idag avgjordes på Årgängs och Solängets travbanor. Här har ni den rätta raden. Nummer ett, Kramer Lyx. Nummer fyra, Pershing Dancer. Nummer ett, Kallit då. Och nummer tre, Ångstagutt, tillåtset 59.03.
omgångens stora överraskning inträffar alltså i kallblodsloppet. Nummer 4, Ann Dobbin, och nummer 5, Pedro, struken där nummer 14. Utdelningen säger att 6 rätt i enkronas alternativet ger 44 709 kronor. Om ni spelat för 70 öre så ger det 31 296 kronor. 5 rätt, enkronas 291 kronor, och för 70 öre 203 kronor. Jag vet inte exakt hur många som har badat idag i Sveriges land, men jag vet att 1340 personer definitivt har gjort det. Ivrigt simmande i 17-gradigt vatten i Dalälven. Det handlar om Vansbrosimningen. Ska ni simma med strumporna? Ja, det är faktiskt ganska bra. För om man kommer ner och står här och väntar lite grann kanske i det fuktiga gruset, vet du. I år hade nog kanske inte behövts, men att vi kom på det i fjol när det var så kallt. Det håller lite värmen, vet du. Och han har lite ont av att... Jag fryser så förbannat. Jag kan inte prata när jag kommer upp lite sen. Fryser du redan? Ja, det räcker med att titta på vattnet. Har du känt på det? Nej, det vill jag inte. Det är bättre att inte göra det. Det är ingen mening. Jag tänkte som så att nu har jag gjort Vasaloppet. Och idag har jag också klarat av Vätternrundan. Och så är det här det tredje då. Så vi där är det på gång. Så vi har Lidingöloppet kvar då sedan i oktober. Hur gammal är du? Jag är 67, fylla. Har du simmat förut? Ja. Hur många gånger? 5. Du var 10 år när du började? Ja. Är det lätt det här? Ja, vi får se. Igår gick det väl. Då var det väl. Då var det inte så hemskt att simma. Jag simmade igår också. Hela banan? Ja. Jag var med och tävlade. Jo, kände färd. Så du är inte den som blir trött av det här? Nej. Nu då? Vi får se hur det blir. Var kommer du ifrån? Vansbro. Här. Det är 17 grader i vattnet. En grad mindre och tävlingen hade ställts in. Så det är inte så konstigt att de många deltagarna gärna pratar om hur de bäst ska klara av den 3 kilometer långa simningen. Nu skiter vi i det här. Jag vet, du har simmat förut. Men oavsett väder skulle deltagarna kommit ändå. Det ska till värre ting för att stoppa de här hängivna motionärerna. Här kommer 277. Under många år hade Vansbroarrangörerna problem med tjuvstarter. Rekordet lär vara 7 minuter. Men nu har en startgrind installerats och den gick upp när spiken nämnde kommandoordet hurtbullarna. De första 2 kilometerna gick medströms och vattnet här är några tiondelsgrader varmare. De som är med säger att den lilla skillnaden märks. Medan motionärerna plaskar på hade 2 stycken redan tagit täten. Nummer 135, Jarmo Salonen från Oxelösund, och fjolårets tvåa, Mats Nygren från Västerås med 199 på mössan. Ja, vi håller tiden ut. Jajamensan! Men de flesta hade inte särskilt bråttom. För många av dem gällde att vinna en klassiker. Det vill säga under en period på 1 år fullfölja Vasaloppet, Vätternrundan, Lidingöloppet och Vansbrosimningen. Men i täten fortsatte Jarmo Salonen och Mats Nygren sida vid sida. Det kunde inte vara jämnare. Det blev till slut Mats Nygren som vann med en enda sekunds marginal. 32-11, nytt rekord. Och att Mats Nygren höll sig så tätt in till Salonen, det fick sin förklaring. Jag såg ingenting för att jag fick så här smet i glasögonen, så här ullfett i glasögonen innan jag startade. Så jag såg nästan ingenting, jag tittade på honom hela tiden och hoppas han skulle simma rätt. Vinnaren i damklassen blev för 3:e året i rad Anna Blomster, klubbkompis med Nygren i Västerås SS. När sen eliten duschat och ätit fanns det fortfarande de som var kvar i Västerdalälven. Kom in till här, Rike.
Jag håller reda på mig i alla fall. Ja, visst är det där, ja. Och kolla det. Kom här lite. Hur långt är det kvar? 2200 står det framme. 800 kvar, ja. Så har vi fått veta att Mats Wilander vann också andra set i Boston Grand Prix. Den här gången gick det lättare. Wilander vann med 6-1 och därmed 2-0 och därmed finalen över Kent Karlsson. Det var det sista meddelandet från Sportspegeln denna kväll. Tack så mycket.